Hej! Välkommen till Musik Patricks event. Jag heter Patrik Lundström och är 36 år gammal och bor i Norrköping. Musiken har varit en röd tråd i hela mitt liv sedan födseln. När jag gick på dagis i Norrköping så spelade jag på hinkar och spade och har utövat absolut gehör. Nu som vuxen så kan man använda gehöret på många olika sätt. Noter är jag inte så jättebra på. Jag kan lite, men har svårt att tyda dem. Och jag har inte haft något intresse av att lära mig noter heller. Men nu i våras så började jag spela återigen barockmusik och renässansmusik på blockflöjter och så. Och då så hittade jag många noter som jag har spelat förr i världen när jag gick på Mikaelgården. Jag har haft en längre tid, egentligen flera år, irländsk musik i mig och har skapat mycket irländsk musik och så. Men nu på sistone så är det barockmusik som gäller. Och jag utgår ifrån mycket er i den folkmusikens rytmer och takter. Och då skapar min egen musik utifrån det. Här på Musik Patricks hemsida så kan ni läsa lite mer om vem jag är och vad jag gör. Och jag lägger upp lite klipp och lite video från konserter och lite flöjtskolor och lite allmänt. Om du vill veta mer eller vill få kontakt med mig så finns jag på Facebook. Både som Musik Patrick men även då som Patrick Lundström. Så det är bara alla mig och om ni gillar det jag gör. I sommar så har jag lite spelningar, eller jag har två spelningar i kyrkan. Mer om plats och tid och vilket datum, det återkommer jag till. Tack så mycket och vi ses snart igen. Hej!